Åtminstone för mig är det så att de tillfällen som jag verkligen minns från livet, det är när man har rest någonstans. Det är väldigt lätt att komma ihåg just de veckorna jämfört med en vardagsvecka hemma. Vi kommer göra ett litet experiment nu som kommer handla om resor. Olof, vi har tagit med en liten present till dig som du ska få öppna så småningom. Vi vill att du håller den just nu. Patrik, kan du ta fram din telefon? Det kan jag. Och så vill jag att du skriver in i adressfältet där uppe. www.googlemaps.com. Är du inne? Ja. Perfekt. Superbra. Bra. Okej. Vi ska göra någonting tillsammans nu. Där Peter, med så lite information från dig som möjligt, ska försöka lista ut var någonstans du är i världen i huvudet. Och som på något sätt betyder någonting för dig. Gör det inte för enkelt nu. Det kanske finns vissa platser som är väldigt associerade med dig. Utan någonstans dit du har rest, där du har varit åtminstone en gång och där du kände, nej men här, det var ett schysst ställe det här. Och det behövs att du har varit där, därför att jag kommer alldeles strax att be dig föreställa dig att du är där just nu i huvudet. Okej. Har du valt ut ett ställe? Ja. Bra. Tar du händerna längs sidorna, slappna av. Och så föreställer du dig att du är där just nu. Och så känner du efter hur det känns att vara där. Du känner efter om det är varmt eller kallt. Du lyssnar efter språket som talas runt omkring dig. Om det är natt eller dag. Om det kanske är någon speciell lukt. Du är i den här bubblan just nu, eller hur? Mm. Bra. Hanna, håll ut handen. Från och med nu så kommer jag och Jonas inte att röra din telefon överhuvudtaget. Var någonstans i världen är du i ditt huvud just nu? Ska jag veta? Lofoten. Lofoten? I New York. I New York? Ja. Hur många gånger har du varit där? 2. Var det länge sedan sist? Ja, några år sedan. Men du kan ändå föreställa dig exakt hur det känns. Ja. Var det här på vintern eller sommaren som du gjorde den här bilden av dig? Vår. Vår, okej. Någonstans mitt emellan. Och stod du på något speciellt ställe? Ja. Mitt i New York? Ja. Var någonstans? Nere i Chinatown. Okej. Hörnet av en bro till. Anki? Ja? Jag la telefonen i din hand för en liten stund sedan. Jag har ställt in den på ett ställe i världen. Vänd telefonen om och titta. Nej. Nej. Men sluta. Va? Kolla. Nej. Ställen i hela världen. Hanna. Jag har sagt Lofoten till någon. Hanna. René. Vi ska ta det här ett steg längre. Du valde ut en plats där du har varit. Vi skulle vilja att du gör ungefär samma sak. Men att du väljer en plats där du inte har varit. Men en form av drömresmål. Har du i huvudet? Ja. Bra. Så det här är ett ställe där du inte har varit. Nej, jag har inte varit där. Men du skulle gärna vilja åka dit? Ja. Finns det någon särskild anledning att du... Nej, jag försökte komma på om det var någon speciell anledning. Nej, jag vet inte. Jag har inte velat åka dit. Ja, men en känsla liksom. Ja. Var någonstans? Ska jag säga? Zanzibar. Ska jag säga det? Ja, absolut. Ja, St. Barts. Gamla svenskkoloni. Ja, men jag vet det mycket väl. Jag var där för några år sedan bara. Grenada och sen St. Barts. Mm. Jag har aldrig varit där. Jag fick en impuls då. Det är 1,5 år sedan nu. Du har en present i dina händer. Jag köpte med mig något till dig. Du känner ju inte dig igen.
Vad i helvete? Det här var sjukare än skit. Vad i helvete? Hur fan är det möjligt? Stiligt.